Nu har vi hittat Santa Fe, järnvägsstationen i San Diego. Lite folk på bord. Spårvagn till San Jacinto och mexikanska gränsen som ligger där borta. Nu är vi i Mexiko och det ser ganska dött ut. Nu ska vi försöka hitta något matställe. Det här kanske passar bra. Ja, nu äter vi lite mat här. På ett trevligt ställe. I Tijuana i Mexiko. Det är tortilla och det är allting här.
Ja, då ska vi ta oss till amerikanska gränsen då. Och se om vi kommer in i USA igen. Där borta ligger gränsen. Och där borta har vi den berömda muren som USA har byggt över hela kontinenten mellan USA och Mexiko. Sådär ja, då är vi tillbaka i USA igen och nu ska vi ta spårvagnen tillbaka till San Diego. Vid midnatt så är vi tillbaka i San Diego vid American Plaza. Och vi ska ta bilen och åka upp till Los Angeles för att sova en stund. Halv ett lämnar vi San Diego. Halv ett på natten. Och vi åker mot Los Angeles. Nu har vi kommit in i Los Angeles och klockan är strax efter 2. Klockan 2:30 kommer vi till hotellet.